たい。これ。行くぞ。Det var jättelätt här på benen. Sitter bra? Ja. Du hade nästan vuxna på den. Nästan, ja. Ja. Du får inte starta. Ja. Jag fick besökt här. Jag glömde bort det. Ja. Jag hade det på fusken. Du måste vara jättenoga och kolla om du har startat. Ja. Ett varv till och sen full fart. Är det okej med folk? Ja. Vi kollar hur de är läge där borta. Ja. Hold! Hold! Deep! Deep!
okej, okay, han ska in igen, då är det full fart. Ja. Yep. Yep. Okej, nu är det full fart. Är det full speed nu? Är folk okej med det? Ja. Hör det med Maxa. Då kan vi börja till dubbla om de kliver in också. Ja. Och så bränna någon knäpp i honom. Går du bakhuvudet från fel håll? Nej.
Nej, det var nog sjukt. Jag hade bucklarna inte riktigt. Det är tillräckligt kallt. Men sen drar du igång dubbla snart. Jag satt ihop det. Det är jag såklart.
Jag får inte så många chanser, så att de räknas. Är du? Jag tror det är jag också. Eller? Ja. På varmen. Vad som förmodligen var det okej.